Det ska vara. Det är en del av det. Det är en del av det.
Det var en nätterby som kvitterade till 2-2 genom nummer 24, Hampus Finkman. Nu tar ledningen 3-2 genom nummer 5, Oskar Hellman. Come on.
Frisbacken, vilket innebär att en av du får en fin hemstad. Thank you.
ska vara Tekuna som har marknad med 5-3. Och vi ställer upp på vittningen där med Växjöns för fritidningen. Då ger vi de båda finallagen en applåd.